Han på skärmen. Ja, den klarar sig bra eller? Han har suttit där. Ja, han klarar sig faktiskt. Vet du vad man säger? Vad gör du? Vadå? Vad gör du? Vad gör du? En kaviartaxi. Precis, kaviartaxi. Kaviartaxi. Men nu får vi se ett skepp eller? Ja, men då måste vi hem på datorn. Jaha, det kändes ju drygt. Jobbade imorgon Fredrik? Ja. Han jobbar tidigt. Den här skärmen får jag också. Just nu är han ganska fel. Fem av fem.